Vad tycker du om Elvis-situationen? Vad ska barnet heta? Skulle ni tycka något mindre om Lilleman om han kommer ut som LGBTQ? Vad är det som känns läskigast med att bli förälder? Yo, what's up allihopa? Välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video. Jag har ju fått väldigt mycket frågor nu på sistone överallt och istället för att svara en och en eller svara på samma fråga flera gånger så tänker jag att jag kör en Q&A, svara på de mest ställda frågorna jag har till mig nu. För det händer ju väldigt mycket nu inför barnet och grejer med Elvis och golfen och jag löper och springer och mindset och allting och man bara shit. Här har ni en video i alla fall där jag svarar på allting. Hoppas ni gillar den. Lämna gärna en like så kör vi igång. Är i en jättetoxic vängrupp men vet inte hur jag ska lämna den. Det blir alltid alla mot mig. Det är lättare sagt än gjort, jag fattar det. Men det är verkligen att bara så här. Du har antingen så kan du blocka alla dem och fuck it, du behöver aldrig se dem. Jag fattar man kanske ser dem i IRL eller någonting. Kolla bort. Eller så kollar du och bara så här. Kolla på dem och kolla bort. Exakt, det är collab. Eller så skriver du till dem, eller säger du till dem face to face. Jag lämnar er. Kanske inte riktigt så då, men du skulle kunna säga typ så här. Jag lämnar er nu. Toxic vängrupp och det blir alltid alla mot dig och du vill lämna det. Det är så här, du har redan svaren i din fråga. Så egentligen, du behöver bara våga. Våga ta steget och bara så här. Fuck det här. Jag förtjänar bättre. That's it egentligen. Eller så kan du faktiskt, om du är riktigt, riktigt skön, alltså gå till ICA och köp ett 20 paket ägg. Det kan finnas bra kampanjer. Det är så käft att uppmuntra till sånt här, men det är jävla nice vibe alltså. Ta äggen och på kvällen, du vet, om du vet vart de bor, deras fönster, bara ägga. Alltså bara så här en skön känsla, du vet, som när jag går ut och bara mitt gus. Ibland om man skriker ut lite ilska man bär inom sig, ibland är det bara good vibes, man släpper loss det där. Ett paket, alltså 12 pack, du behöver inte satsa hårt så här 20 pack, men 12 pack, bara så här, få ut det där. Och sen kommer de ändå automatiskt typ inte tycka om det, så då blir det så här, då har du gjort den tjänst liksom, utan att behöva säga så här, jag lämnar nu. Det är fan nice, bra tips. Kommer du lära din son litauiska? Kommer jag lära min son litauiska? Varför skulle jag inte göra det? Han kommer gå i skolan, han får lära sig svenska, engelska, allt det där. Om han väljer franska, spanska, allt det där. Jag hoppas han väljer litauiska där bara, så det finns inte. Men han, åh fan, vad kung han är. Han bara så. Hörrni, ni har franska, spanska, tyska. Dags att föra in litauiska. Jag vet inte om ni vet, men Litauen är fucking goats back in the days. Det var typ så halva Europa. Det är ett av de äldsta språken i världen, och om inte det äldsta. Alltså shit, vi håller på att fallera. Litauen håller på att försvinna. Självklart kommer jag lära honom litauiska. Och sen som ett kriterium att alla hans vänner han umgås med måste lära sig litauiska också. För när de kommer hem hit, de får ingen mat här om inte de så här frågar så här, kan jag få lite mat på litauiska? Alltså typ sådana grejer. Det är viktigt. Man måste fortsätta hålla kulturen. Skämt åsido. Självklart kommer jag lära honom litauiska. Det är så här, det är gratis språk. Det är lite så som jag har lärt mig litauiska. Jag har ju aldrig pluggat litauiska. Jag har lärt mig via mamma. Och jag kan typ inte ens stava rätt, du vet. Och jag pratar lite med brytning som typ, alltså jag har fått höra att jag har en så här bondedialekt och grejer så här. Eller en dialekt som typ inte existerar. Som är lite charmig typ, så att jag bara yeah. Helt ärligt, jag tycker det är jävligt synd att träffa folk som är ifrån något land men de kan inte landets språk. Och att föräldrarna typ inte har lärt dem det språket. Det är liksom verkligen ett gratis språk. Du behöver inte plugga skiten. Vad tycker du om Elvis-situationen? Ja, han har ju gått in i allt och alla som han har haft nära sig på sociala medier och inklusive mig då, så här tänker jag. Jag har träffat honom, han har sovit hemma hos mig. Vi har hängt lite, jag kan inte säga att vi har hängt mycket, men lite för att ändå så här, jag kan få en åsikt om honom som person. Och då har jag tyckt att han är väldigt skön, rolig, glad. En skön grabb, förstår ni? Och sen när man kollar på sociala medierna så matchar inte det riktigt med vem han är IRL. Så jag har ju varit lite så här, okej, men han håller på göra sin grej, you do you. Sen så spårar det ju liksom på sociala medier där det är så här, ja, han säger det ena och det andra och tar självmord på låtsas eller vad det bara så här, tar självmord på låtsas. Nej men fejkar sin död heter det, det är det han gjorde. Och då
kollar jag bara så här, vad är det som händer? Och jag upplever det lite som, jag kan ha fel här, men som att han känner att han måste göra någonting extra för att bli uppskattad online. Att man först har mätt det i liksom views och likes och allt sånt här. Att så här, du vet, vad ska jag göra nästa? Ja, men jag häller lite så här mjölk på min kropp eller kol. Jag vet inte vad han gjorde, någonting sånt. Och sen så gör han det ena och det andra. Så här, vad är nästa steg? Och till slut så blir det att det är för mycket. Att man ser igenom, så här, vad håller du på med? Och det vänder, att han fick massa hat plötsligt. Och jag vet hur det känns jävligt jobbigt att få hat. Alltså det, i alla fall i början när jag fick. Men han är väldigt ung, så att jag kan tänka mig att hat biter på honom. Så att det blir någonstans att just det här med att fejka sin död är någonstans att han vill känna sig uppskattad, right? Det är väl typ det jag har landat i. Jag tror inte det är så här, man kan säga så här, ha PR-kupp och få massa följare. Men det är ingen, man gör inte sånt för att få följare. Jag tror mer bara så här, han vill känna så här, fan, folk saknar honom. Fan, han betyder någonting för någon och allt det här. Men jävligt fel sätt att göra det på, kan jag tycka. Men ja, han får göra sin grej och lösa sitt shit. Alltså, jag är ju inte bunden med honom eller någonting för att han pratar om mig online egentligen. Hade han haft något problem med mig, då hade han ju smsat mig eller ringt mig eller någonting sånt. Men det har ju inte han gjort. Jag kan se hela det här som ett rop på så här, uppmärksamhet. Kom och kolla, jag pratar om det här. För folk dras ju till negativitet och till man vill höra skit och skvaller om allt och alla och vad alla tycker. Och så här, fram och tillbaka. Och jag har dragit mig ur det där, så jag bryr mig helt ärligt inte. Men han gör sin grej. Supportar jag det? Nej. Tycker jag att det är smart? Nej. Och som sagt, jag fattar det här med att få hat och det känns jobbigt och man vill bara slå sönder allt och alla. Men i slutändan så det man kan göra, det är att vara en bättre person själv. Så även om folk kallar dig det ena eller andra, så behöver man inte göra 10 gånger tillbaka. Nej, men hade ni sett honom hur han egentligen är IRL, och om han var så på sociala medier, så hade ni tyckt så här, det här är en fin, skön, rolig kille. Men det är det här med, jag tror att han måste göra det här lilla extra hela tiden och allt det här. Och det, man har fastnat i den här loopen, att det är så här. Du vet att när man bygger upp sig själv på ett visst sätt som man kanske inte är, som inte är en själv, och man försöker vara sig själv lite, så är det inte lika uppskattat. Så söker man hela tiden efter den här, och ja, jag tror han måste komma till underfund med det där själv. Vad ska barnet heta? Det här är en fråga jag får varje dag för att vi inte har gått ut med namnet. Och vi har ju sagt att vi har ett namn, men vi väljer att inte gå ut med det av den anledningen av att jag har hört så många historier om att man ser barnet och man har ett namn i huvudet och man bara, det passar inte. Och så bara ska man försöka hitta ett nytt namn. Så vi har ett namn, vi har inte tänkt på andra namn helt ärligt. När det här namnet kom på tal i huvudet så bara, this is it. Och vi har alltid sagt det här namnet till barnet när vi pratar om barnet och allting. Men jag kan lämna en ledtråd till er. Ledtråden är att namnet har 6 bokstäver. Och är det någon av er som kommenterar det namnet, så kommer jag likea kommentaren. Jag hoppas innerligt att ingen gissar rätt. Men om någon gör det, så kommer jag göra det. Ja. Vi gör så. Skulle ni tycka något mindre om Lilleman om han kommer ut som LGBTQ? Ja, självklart. Vi hade ju bara, vad fan håller du på med den jävla bög? Självklart kommer vi inte tycka någonting, vad stod det? Någonting mindre om våran son. Jag vet att det är så väldigt mycket i så här, traditioner. Att, eller traditioner, alltså det kanske är det fortfarande, men så här, back in the days, typ i alla fall. Min mamma och min morfar och alla de här, ni vet, back in the days. Där var det verkligen att så här, du får inte tycka om en kille som kille eller tjej som tjej. Men jag tror att det skiftar i alla fall, och det är ingenting som kommer vara i vårt hem. Det är så här, vem är jag att säga till om, alltså om man känner att man attraheras av någon med samma kön. Vem är jag att säga till om att du inte får göra det på grund av att man har växt upp så. Det makes inte sense. Jag tycker känslor är äkta. Känner man så, så får man vara så. Jag kommer inte tycka om mindre. Det kommer jag inte göra. Och det kommer vara så att känner han så, så kommer han kunna säga det. Det kommer inte vara så att man inte vågar säga det, för att, fattar ni vad jag menar? När ska ni till Somalia då? Låt Momo ta med Fivish. Ni kan ha mer någon som skyddar er.
Alltså det är ju det här med, det är så många som skriver det här också. Kan ni åka till Somalia? Och det är just det här som jag kan tycka är lite red flag. Ni kan ha med någon som skyddar er. Alltså vi ska åka till ett land där man behöver ha med sig någon som ska skydda oss. Och inte för att man möjligtvis är så här world star famous eller någonting. Nej, det är för att det är farligt där. Så att det är så här, vi har snackat om det här men jag har varit så här. Jag tycker inte det är värt. För vad? För en YouTube-video, för att se det. Om man behöver ha skydd i ett land utan att du liksom är miljardär eller allt det där, så känner jag kanske inte att det är värt att åka dit. Det tycker jag är common sense för mig. Hur tycker du att golfen går under det senaste? Ja, som ni vet, jag spelar ju jävligt mycket golf typ varje dag. Och det går väldigt mycket framåt. Jag är väldigt analytisk av mig. Jag tänker bara, hur kan jag göra bättre hela tiden? Jag spelar in mig själv. Kollar, vad är det jag kan korrigera? Jag jämför mig själv med proffs. Ser hur de håller och allt det här. Så här ser det ut nu. Jag gjorde en utveckling på så här 2,5 månad. Så jag gjorde en liten video som jag kan visa här för er. Så jag är jävligt nöjd, för det går framåt. Ibland fastnar man på platåer, men då är det bara stanna upp, analysera, fortsätta, utvecklas. Och jag älskar att utvecklas inom någonting. När man är noob någonstans, alltså, det tycker jag är så jävla roligt. Speciellt med golfen. Det är jävligt beroendeframkallande. Och jag vet att säkert många av er som kollar på den här videon inte spelar golf. Alltså var redo på att om du provar golf och förstår lite så här, inte bara en gång, om du ger en chans lite så här, 2, 3, det kanske räcker med 2 gånger. Boom. That's it. Det är det enda du kommer tänka på. Så var det för mig i alla fall. Inte någon sån här simulator där du ska slå på en skärm. Nej, ut i naturen på en golfbana. Prova. Och bara du får in 1 eller 2 slag som du känner så här, shit, det här var någonting. Då kommer du bara, shit, det här var någonting. Om du inte får in ett enda slag, då kan jag tänka mig att nej. Då kommer du inte tycka att golf är kul. Men bara den där känslan. Alltså jag kan gå en hel bana och bara så här, det går åt helvete. Och så får jag in 1 klockrent slag. Och jag bara, fan vad golf är kul. Det är grejer. Så det kommer komma golfvideos lite på YouTube snart. Jag har planerat att göra det. Den som länge väntar på något längre, väntar aldrig längre. Det låter fel, men det är typ något sånt där. Har du något specifikt mål med löpning? Något lopp eller liknande? Ja, alltså jag löper ju nästan varje dag nu. Det första jag gör, jag vaknar, boom, tar på mig skorna och börjar löpa. Jag värmer inte ens upp, jag bara löper direkt. Jag vet inte om det är så här, vi får se längden hur det resulterar, men så här, det är bara så här, aktivera mig själv det första jag gör. Jävligt roligt, jävligt jobbigt. Jag känner inte för att göra det ibland och det är därför jag gör det. För att känslan efteråt när man kommer hem och jag bara så här, wow. Det är så här, det är bara... Vad säger man? Det ryser i kroppen. Man har så mycket endorfiner och bara, det här var så... Man känner sig stolt. Och sen tävlar jag alltid mot mig själv. Jag brukar ofta springa 3 kilometer och så försöker jag bara kutta tiden hela tiden, hela tiden. Så just nu som bäst, jag tror, jag kan ha fel här, men det var 11:30 någonting på 3 kilometer. Så att det är jävligt stor skillnad jämfört med när jag gjorde det här ryska testet. Vad är det för typ 1,5-2 år sedan? Eller hur länge sedan var det? Ben Mitkus, Russian test. Okej, det var 2,5 år sedan. Så för 2,5 år sedan sprang jag 3 kilometer på 19 minuter. 12.02. Fy fan, jag skulle ha 12. Ja. Det är helt sinnessjukt. Och nu när man kollar på det så är det så här, det är lite oroväckande för att det är inte bra. Det är fan inte bra alltså. Men när det kommer till frågan i alla fall om jag har något mål inom löpning. Jag vill ju såklart göra någon kanske så här halvmaraton, maraton i framtiden nästa sommar. Så jag vill bara känna att så här, jag har gjort den där grejen. Sen vet jag inte om det kommer komma andra mål, men jag vill bara vara med där och få en sån här liten nummerlapp och bara så springa. Och så står det folk på sidorna och bara, Mitkus, Mitkus, och jag bara, Mitkus. Tänk dig när man ligger där på dödsbädden ska dö. I bästa fall, man vet ju aldrig. Men när man ligger där och bara, så, vad har jag gjort i livet? Så bara, maraton. Det hör bara på ordet maraton. Det låter som en fucking Optimus Prime eller vad han heter. Den här Transformers. Maraton. Jag har gjort maraton 5 gånger. Det är pondus är det där. Att kunna säga det. Eller så när du vet. Jag har sprungit till Kebnekaise. Jag har gjort maraton. Jag har gjort triathlon. Jag vill bara känna den där viben. Vad är det som känns läskigast med att bli föräldrar? Det här är en fråga jag får väldigt, väldigt ofta. Och det är alltid det här. Läskigast? Är du orolig över att bli förälder?
Är du nervös? Alla de här, och jag känner inget av det att det skulle vara läskigt på något sätt. Vad ska jag vara rädd över? Jag är mer taggad, jag ser jättemycket fram emot det här. Det här är häftigaste grejen man kan vara med om i livet. Så jag är mer än redo, mer än alltså någonsin. Jag vet att både jag och Caroline kommer göra det här fantastiskt bra. Och vi kommer lära oss så mycket. Det är så fint. Jag kan inte ens komma på så här, vad skulle vara läskigt. Ja, livet kommer ju inte vara detsamma som innan. Men det har jag inget emot. För det här är for better reason. Vi tar in ett barn i den här världen. Så det är inget som är läskigt. Jag är inte orolig. Jag är inte nervös. Jag är taggad som fan. Ser inte Latitude längre. Det är fortfarande jättemånga som taggar mig. Och bara, kan du skicka vlogg till mig? Och kan du göra en tävling? Kan du göra det här och det här och det här? Och grejen var att jag körde ju med Latitude i 3 månader. Sen har jag väl inte gjort någon så här Instagram eller YouTube där jag bara så här, I'm out. Jag har inte gjort det, så att folk tror ju fortfarande att jag är där. Men det här var länge sedan. Det är över ett halvår sedan som jag inte är med Latitude längre. Nu vet ni det. Jag jobbar inte med Latitude längre. Jag har inte gjort det på jättelänge. Så the more you know. Och det var nog allt för idag, mina damer och herrar. Det är de mest frekventa frågorna jag fått. Och jag vet inte om ni har någonting mer ni funderar över. Så här, som bara så här, ni lägger er i sängen på kvällen och bara så här, jag undrar det här om vem. Kommentera det, så kommer jag svara på det. Är det tillräckligt många frågor så gör jag väl en till Q&A. Annars så glider den där frågan in i en vlogg eller i en podcast eller någonstans. Så håll utkik. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.